Du, kan inte du vara lite rolig? Du som är, gör en kul grej bara lite snabbt i kaffet. En liten, nej, en kort. Ja, nej, nu har jag rast, alltså, då dricker men, jag. Nej, men vänta. Gör den här. Kan du inte göra den här? Den är så förbannat rolig. När du kommer in och är den här brandchefen. Ja, just det. Med, god dag, Percy är här. Ja, det är... Eller... Det här är, du, när du är full, den är ju också otroligt kul. För ja, då spelar du ju på något sätt mot att du har fest med ett uppstoppat djur. Det är ju helt vansinnigt. Christian, jag är kissnödig. Mm. Så jag går på toaletten, ja, och så syns vi. Så tänker jag ut någon kul grej du gör när du... Det är kul om vi kunde... Ja. Vi kan prata om det sen. Ja, just det. För att om man har kul på plats. Ja, det är jätteroligt. Ja. Jag kommer på en grej här. Nu så ska vi göra precis samma sak som vi gjorde förra veckan vid den här tidpunkten, nämligen ta in kvällens första gäst. Han kommer från Skövde, han är skådespelare och komiker. Här är Robert Gustafsson. Du är populär. Va? Du är populär. Va? Du är populär. Ja, du hörde det. Ja. Jättekul att du kunde komma hit. Vad kul att se dig, Christian. Ja, nu. Tack. Trevligt. Vad trevligt. Du har en liten skäggstubb idag också. Ja, just det. Det är inte så ofta man ser dig i tv på sån här. Så jag tänkte att jag bara snabbt går igenom. Här har vi alltså publik som kommer titta på det du och jag pratar om. Aha. Där borta har vi vårt husband, vår orkester, Our Orchestra. Idag förstärkta med Ronny Jordan på gitarr. En applåd till honom. Det är kul. Ronny är aktuell med en skiva som har kommit ut, ser ut så här. Som ni kan, om ni gillar hans gitarrspel, spana in lite extra. Och sen så blir det andra, förutom du och jag här också, det är så, det som är vitsen med en talkshow. Mm. Victoria Tolstoy kommer hit idag. Med det bandet. Wow. Ja, visst. Okay. Och sen ska vi prata böcker med Helena von Zweigbergk, vet du om det? Vad heter hon? Zweigbergk. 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 Ja, jag vet inte. Nej. Ja. Men det är du och jag först. Du gjorde stor succé när kungen fyllde år härom, i lördags. Robert höll ett fantastiskt, det var säkert några av er som såg det. Ett fantastiskt, fick komma fram sen och tacka den kungen? Nej, sen var det mottagning efteråt så. De radade upp sig, så fick vi komma på led så där som Mr. Bean var. Var det så? Ja. Ja, fast de stod på led och sen kom vi på rad. Och tackade kungen, det där var roligt. Ja, tacka så för han presenterna. Förstod att det var på skämt, att din grej inte var på riktigt. Ja, jag tror det gick in. Och sen så tackade jag, och sen stod Silvia och hon log och så här sa hon: du är inte klok. Och så här, jag vad säger trodde, man på en sån grej? Nej, jag hade väntat mig att hon skulle säga så här: tack för föreställningen. Ja. Så att inte säga, ja, tack själv. Men det var, så jag du är inte klok, stoppa. Tack själv. Ja, men det gick bra. Hörru, du har massor med järn i elden. Ni ska göra uppföljare till Nile City, Purse Tårar, kommer i höst. Ja. TV, sen är det film. Ja, nu börjar imorgon. Du börjar spela in den imorgon? Ja, att stjäla, jaha, du odlar. Ja. Getting into character. Mm. Att stjäla en tjuv, specialskriven till dig. Ja, just det. Claes Lindberg, ja. Och sen på Dramaten ska du vara i sommar, lektionen. Ja, i UNESCO. Du gör många fler saker än vad jag gör. Ja. Det är inte första gången du är på TV4. Vi ska visa ett klipp här när du ledde Guldbaggegalan, tror jag det var. Ja, ledde tror jag inte. Ja, du gjorde en liten presentation. Jag dök upp. Ja, det var lite kul i alla fall. Så här, okay. Därmed vill jag läsa upp. Läsa upp. Och vinnaren är... Lennart, nu sprang tofsen. Den har... Ja, just det. Det är kny. Det finns en som här har man inte. Nej. Det är kul den där. Ja. Mycket roligt. Otäck. Ja. Blodet satt rätt i pannan. Ja, visst det. Mm.
Men du, vi ska inte prata humor. Jag har fått höra, du läser tydligen motorcykeltidningar varje kväll innan du går och lägger dig. Ja, varje kväll, ja faktiskt. Låter lite rubbat för en kille som kommer från Täby som jag. Nej men det är så, jag gör det. Jag har MC-litteratur va? Mm. Och sen så läser jag om dem. Alltså en speciell motorcykel till exempel, speciellt märke. Och sen finns det då, längst bak i boken finns alltid såna här tekniska beskrivningar va. Det kan man läsa om varmtal och om slaglängder och borrningar. Och nu känner jag att du har, det här kan jag ingenting om. Nej. Nej men du det låter tråkigt, du somnar då när du sitter och läser. Nej, jag blir lite engagerad faktiskt. Så här, 97 mm slag, det var som fan. Okay. Och sen ligger jag där och så tänker på, jo men jag har ett visst, ja, ett varmt förhållande till motorcykel. Ja. Det är ovanligt med folk med hobbies. Vi hade tänkt så här när vi startade programmet. Vi bjuder in folk och så pratar vi om deras hobbies. Mm. Det är svårt att hitta. Alltså, har du andra konkreta hobbies också? Nej, ja, det är mest motorcyklar. Men jag har samlat på mikrofoner, till exempel. Jag har samlat på små projektorer, filmprojektorer. 600 meter sådana här 50-tals. Det är väldigt mycket hetero-hobbies. Ja, det är det. Du har inga mjuka sådana här yoga eller fjärilar. Nej, det ska vara hårt och krymplackerat och metallgrejer va? Okej. Okay. Tyskt ofta och sånt där. Ja. Som motorcyklar till exempel. Ja, precis. Förklara då för mig, jag är ju helt liksom borta där. Vad är det som är så vad är det som är fantastiskt med motorcyklar? Jo, men det är så här, du måste, alltså vad ska jag säga? Grejen är att egentligen är det att köra motorcykel som är grejen va? Mm. Och, kan man inte ta bil liksom? Nej, men bil, du sitter så här och så ser du inte hjulen, motorn är där under någonstans, du hör den inte, du ser den inte, du vet inte. Och du har dålig sikt va, och det är liksom, motorcykel, då ser du framhjul, bakhjul, motor och så va. Det är som cykel? Ja, precis, du har koll. Mm. Och sen så är du stressad så tar du och så sticker du ut. Och så åker du och så känner du vinden och så står en skylt så här, Askersund, vänster. Och så åker du in det hållet. Och sen... Så börjar det regna och så blir man kall och fryser och blir stel och ont i händerna. Då kör man in till Scandic Hotel, alltså motell. Okay. Ja, så går man fram där, tar en bricka, trycker på 23 och ut kommer en wienerschnitzel med pommes frites. Och... Mm. Eller plankstek kan man ta. Plankstek, ja. Då får man vara riktigt frusen. Mm. Och sen så äter man det med mycket ketchup va. Okay. Kalorier. Så blir man varm igen, så tittar solen fram igen och så ut igen. Lite on the road romantik. Ja, det är så. Va? Så är det en ny skylt, det står motorväg, då tar man inte den. Man tar en gamla skylt, det står Stockholm som har rostat lite grann. Det gamla Stockholmsväg. Mm. Och den är ofta lite så här, så får man jobba lite mer så. Okay. Vad har du på dig då? Har du hjälm med sån här integral? Nej, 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 nej. Det får jag klassa förbi. Utan det är öppen hjälm. Aha, okay. Och glasögon och så. Det låter ju kul. Hur kommer man in på något sånt här? Barndomen. Taskig barndom. Trevlig barndom. Alltså man gick och tittade på grabbarna nere på Sandtorget i Skövde. Han hade en liten ruta där i änden av parkeringen där de stod alla bågarna. Mm. Och så körde de fram och tillbaka på parkeringen. Så här. Och gick, ja, då tog man och drömde om att sån där ska jag ha. Och sen så, ja, sen fyllde jag 15 och så skulle jag ha moped. Men tänkte, nej, det är tönt i moped. Så 16 och köper jag en lätt MC. Så fyllde jag 16. Så, nej, det är töntigt med 125. Jag köper en tung MC. Och då fyllde jag 18 så gjorde jag det. Och sen åkte jag runt. Så körde jag lite med de här shopper-nissarna då. Där, shoppers MC och vad de heter. Vi har några bilder på dina motorcyklar. Känner du igen någon av de här? Ja. Här är först en kul. Vi visar ja, där. Det är en tysk MZ. Det är du som åker runt på den. Ja. Det står Robert har normalt en... Ja, är det från någon MC-tidning? Ja, just det. Ja. 91, ja. Men du, vilken var den första du köpte då? BMW. En BMW. Där under. Där. Här är den. Ska vi visa den? Så ja. Vad är det för exakt benämning? R75-5 BMW. Ja. 750. Okej. Okay. Mm, svart ska den vara. Den är nog blå tror jag. Ja, det är ju en svartvit bild. Jo, men det är blått. Man ser på gråskalan här. Ja, okej. Okay. Och det var den. Sen hade jag nog, sen hade jag en japan, fast en gammal japan och så 72 GT 750 tvåtaktare. Den lät så här. Hur lät den här? Så rökte så här. BMW lät annorlunda. Ja. Så. Okay. Och sen har det här, oj, sen har den här. Det är lite... Så lät den, en twin B och så. Underbart, vackrare än så här blir det inte. Lightning. Mm. 65. Du, gick du med i någon sån här MC-klubb också? Nej, jag var med när jag hade den här.
sån hade jag. Monark Albin? Ja, en gammal armécykel. Mm-hmm. En stonka. Då var jag med i Motorveteranen. Då pratade man om Hedemora och gamla tider. Och, ja, lite varvtal och sånt där. Motorveteranen? Ja, just det. Inte några Hells Angels? Nej, då åker man bingopromenad med en motorcykel. Ja. Det, vad är det för något? Ja, det är kontroller, va. Så åker du, så får du en liten karta. Så åker du fram, så är kontroll 22. Då är det en låda till exempel. Så är det två, försöker in två händer i så här. Och så får du känna. Aha, det ligger en förgasare där. Förgasare till en rum i 52, ja, så. Och så okay. Får man fylla i det och gissa vilket X1 eller kryss och så. Motorcykelbingo. Motorcykelbingo, ja. Var du med på deras träffar sådär också? Kompanisarna, ja. Mm. Jo, jag åkte runt lite grann med dem. Fast jag åkte ju BMW då, va? Så jag blev ju kallad nazisten då. Mm. Tyskt märke. Ja, just det. Ja, precis. Och så. Men det var mycket trevligt. Mm. Ja, verkligen. Hur gick tugget på de mötena? Ja, man pratar, man träffas där och så slår man upp tältet och sen så käkar man fläskkotlett och dricker massa öl och så pratar man då om jaha, du lackat om nu i år igen. Vad är det? Är det blå färg där eller? Ja, den är rosa. Jaha, du är färgblindad. Så säger han, har du rejkat kronan i år? Ja, men där. Och sen är han uppborrad lite grann nu och sen så jag byter, ska inte ha den limpan på sån sadel istället, men jag tar det i höst sen igen. Ja, fan. Och så. Så lite senare på kvällen låter det lite... Har du blackat om den? Håller man på sig till klockan 4? Underbart. Men se, är inte de... Det är rätt hårda killar, så här stora. Varken du eller jag är riktigt motorcykel. Nej, vi ser inte ut som dem. Nej. Nej. Hur platsade du där? Nej, det gick bra. Bara man har rätta glöden. Okej. Ja. Och tuggen. Nej, de var ju väldigt biffiga. Alltså. Eller biffiga... Det var inte så mycket kött. Var mera... Mycket plankstek. Ja, just det. Så mycket och helskägg och så, va? Och det var ju, men sen var det kul för att man hörde ju, man såg en jätterygg så här, och så stod det någonting, Eskil MC eller någonting, så pratade de så här, och så kunde man höra ifrån Värmland egentligen. Så. Okay. Så det passade inte riktigt i kroppshyddan, men det var så här. De var lite nördiga. Ja. Du, titta, vi har passat på här då att rulla fram någonting som jag inte begriper. Jag kunde låta bli och snegla på det där. Mm. Vad är det för något? Det är en AES Competition 56. Vad är det för, det är en motorcykel förstår jag. Är det från något engelsktalande land eller? Det här är made in London. Ska vi gå ner och kika lite på? Nej, helt fantastisk. Ja. Sälj in det här på mig, för det här för mig är vilken grej. Latin. Ja, det är helt fantastiskt. Mm. Det här är, ja, den är lite speciell. Så är det, det här är lättmetall tror jag, på, i toppen här va? Så den är lite, för att ska vara lättare då. På toppen? Nej, topplocket. Ja. Här, motorn. Det här är tanken, här har man bensin. Ja. Så har du olja här. Så har du förgasare här och så har du här va? Och så har du luftrenare här. Okay. Och, det är en enstonkare sa de till mig. Nej, enstonka. En enstonka? Ja. Sa de till mig inne i fikarummet. Ja, just det. Det innebär att det är en cylinder va? Ja, för i att den här. Är lite tuff sådär. Okej. Okay. Det är det som är... Är du sådana här... De här är inte så lätt att få igång kan jag tänka mig. Nej, du, det är de inte. Kan du ge dig på en sån och dra igång? Ja. Får vi dra igång den? Är det så här? Vad säger brandman? Hitta jag... Ska se om jag kan... Vad gör du nu? Nu flödar jag här. Jag tror... Nu ska jag känna... Du pillar den lite på motorn så den blir varm. Jag ska se om bensinkranarna öppnar först. Nej, det var de inte. Jag har hittat det. Okay. Nu hittar jag dem där. Och sen är en knapp där. Får man pumpa lite här. Är det här lite som är tjusningen alltså? Att man får pilla lite? Ja, just det. Lite... Det är inte bara att trycka på en knapp utan... Känn. Åh, gud vad ont. Bensin. Och så är 98 blyad då va? Mycket farligt. Okay. Jag tror inte du kan dra igång den, därför du snackar så mycket. Nej, det tror inte jag heller. Nu ska jag säga, det där är tändningen. Åh, jäklar. Jag har lite gas tror jag. Ser du? Nu slår han tillbaka. Ja, den ryker också. Oj! Det är bra. Det låter trevligt. Bra. Ska jag hålla den? Ja. Jag håller. Vad är det du gör nu? Hör ni? Hör ni? Ja, han gillar ljudet. Släpp. Här. Ja. Bra. Det är fan vad läckert. Ja, det är kul. Hur många minuter har vi till? Nej, inte bara. Det är klart. Det är en motorcykel det här för er. Jäklar. Ja. Håll den här. Ja, vadå? Jag drar. Jag tar en sväng nu. Gör det. Tack för att du tittade in.